morgon. Nu är vi på väg mot Frankrike. I år igen. Jag har lite dålig fantasi när det kommer till att vi ska åka. Det är väl, jag vet inte, 10:e gången eller någonting. Vi lämnar ett Sverige. Hemma var det 5 grader och regn. Det värsta var att det såg inte jättemycket bättre ut i Frankrike heller, för där var det hagelskurar och översvämning, men det brukar lösa sig på vägen. Vi åker till vi hittar bra väder och vi kanske fortsätter i Afrika, men det går ju det med. De pratar franska där också. Inte för att vi pratar franska dock. Det är ju sant. Jag vet inte. Men, det kanske inte var någon säljande punkt. Nej, jag tror vi pratar bättre franska än arabiska i alla fall. Ja. Eller vad det heter. I år ska vi, förutom att göra det vanliga då, käka baguette och cykla och bada och så, ska vi se om vi kan hitta några hästar också. Det är 2 tjejer där i bilen som har blivit extremt hästintresserade. Så ålderskris och bli hästtokig på gamla dagar. Ja, det är svårt detta med ålderskriser. Men de kan slå till när som. Så vi ska leta oss ner mot Medelhavet. Se om vi hittar några Camargue-hästar där nere, så får vi se hur det blir. Det är några vita hästar som lever i träskmarkerna nere vid havet. De använder dem för att fösa kritter med. Så det blir lite spännande. Så får vi se om vi hittar några åsnor. Det ska finnas några sådana också. Inte där då, men jag tycker det verkar lite roligare med åsnor. De har nog lite mer egen vilja. Ja, de har nog väldigt mycket egen vilja. Ja. Men det är ju festligt. Alla behöver inte vara så likadana som alla andra. Nej. Sen vet jag inte riktigt. Vi har ett litet projekt med en annan filminspelning med en kompis där nere som vill lura upp för att Dues förra året. I år ska vi utmana honom på en liten större backe. Och det blir nog utmanande för oss alla, för att vi är väl inte i världens bästa form heller. Men för de av oss som funderar lite på vad det är vi åker i för någonting, så åker vi i en Hymer XC 678. Och vi tar väl och visar lite hur den ser ut inuti och vilka funktioner som finns. Så vet ni vad vi åker omkring med där nere. Förra året så åkte vi på lite väl små vägar för den, men den är liten och smidig faktiskt. Trots att det mesta finns. Vi visar den och sen så ses vi en liten bit ner på vägen. Får vi se vart vi landar. Vi ska börja med att gå över Rödby-Puttgarden idag. Och vi ska vara i Paris på tisdag. Idag är det lördag. Så ingen brådska. Ja, här har vi våran Hymer XC 678. 7,5 meter lång, 3,5 ton. Brutto. Då börjar vi här, så här har vi ett utvändigt gasoluttag. Det tycker vi är viktigt. Vi grillar väldigt mycket när vi är ute och det känns lite onödigt att släppa med sig ett extra gasolsystem. Så det är väldigt komfortabelt att ha tillgång till det. Här inne har vi toakassetten, tömningen. Det är väl inte jättestort, en kassett, den räcker ett par till dagar för oss när vi ligger ute. Vi har med en extra kassett också, så att är vi lite snåla och planerande så kanske vi klarar upp till en vecka om vi står på en alptopp eller något. Men det är väl max. Men det fungerar bra. Vi tycker att det fungerar bra. Det finns ju olika skolor att berätta med kassetter, men för våran del funkar det bra. Där har vi 230-uttaget. Ja, det är väl inget speciellt med det. Det är ett vanligt eluttag. Men här bak har vi ju hjärtat i bilen. Här har vi garaget. I och med att vi alltid har med cyklar så behöver vi ett stort garage. Och vi vill ha cyklarna invändigt när vi åker, för vi vill inte bli av med dem på vägen och vi vill inte ha någon smutsiga heller. Så har vi lite hyllor där bak och så har vi värmeutblås. På bakväggen så har vi campingmöblerna. Och där har vi också extra kassetten och en vattenkanna och blockerna. Så det är ett bra garage. Det är lite lågt, 1 centimeter för lågt ungefär, för att jag kan ha in min cykel med hjulen på. Så därför har vi radd fast så vi kan ta framhjulet bara och spänna fast framgaffeln. Jag säger också att i princip alla luckor förutom kassetten och gasskåpet på husbilen är larmade. Och det är ju väldigt behagligt att ha faktiskt. Ja, det skulle vi ändå visa när vi ändå är igång här. Till larmet. Vi har ett Titronic-larm i husbilen. Och till det larmet så har vi en slinga. Som är sån här. Den innebär att vi kan ta ut den här slingan.
Och så kan vi fästa cyklar och trädgårdsmöbler och allt vad det är utanför. Och så stänga dörren och då är det larmat. Ifall det är någon som klipper slingan eller ja, det är någon som klipper slingan så går larmet. Så att det är väldigt smidigt. Så när vi ligger på en campingplats eller vi står still någonstans då tar vi bara ställer cyklarna utanför ofta och så larmar upp dem. Och än så länge så har det inte hänt någonting. Stor lucka till garaget på båda sidor. Det är bra att ha. Här inne har vi gasskåpet. 2 gaskannor, en fast och en utbytbar. Så längst in så har vi en 14 kilos alugaskanna med ett utvändigt uttag här nere. Och det är smidigt när man kommer ner i Europa. Det är nästan en måste. Tycker vi i varje fall, i och med att vi ligger ute på månader i stöten eller så då funkar det inte bara att släppa med sig svenska kannor. Och när vi är i Sverige så kan vi bara skifta kannor ifall vi inte hittar någon fast plats att fylla på. Färskvatten. Här inne har vi elcentralen. Och lite reservdelar eller ja, kablar och lite verktyg. Här inne har vi vårt hybridbatterisystem som består av AGM och litium. Det har funkat jättebra. Så vi har ungefär 180 tillgängliga ampere när vi ligger ute. Och det räcker bra för oss. Vi har ju en DC-laddare i bilen också så han laddar ju på 50 ampere i timmen när vi kör. Och så har vi solceller på taket. Där kommer vi långt på. Dieselpåfyllningen. Här under huven sitter motorn givetvis. En 150 hästars 2,3 liters Fiat. Och den känns ganska lagom för den här bilen. Den tickar på hyfsat. Möjligen att bottendraget är lite tunt men det är inga som helst problem att lägga sig massa i 120-130 på autobahn om man önskar det. Och ja, men den går bra. Den är lagom till den här bilen. Däremot kan jag kanske tänka mig att den är lite undermotoriserad eller underdimensionerad om man skulle ha en större husbil, vilket de ofta sitter i också. Men för den här så går det bra. Ja, vi har ju täcke också. Just det. Vi har ett Masa-täcke. Ett finskt termotäcke. Och det är ju inte isolerglas på denna. Och det är ju inte framrutorna på dem ändå. Så att på vintern när vi ligger ute, vilket vi gör, då sätter vi på täcket och då drar han en 30-40% mindre gas. För det sticker ju gas in i bomben fram genom rutorna. Så det är ju jättestor skillnad. Och då slipper det här kondens inuti också, det är väldigt skönt. Och där fäster vi med sådana här små hakar som man har på båt. Och så sådana sträckskärmar ner till. Det funkar ganska bra. Ja, där var det hela utvändigt. Så får vi se. Får Frida visa invändigt här hur det ser ut inuti. Här, nu ska vi gå in och titta på vår husbil. Här har vi en extra bred dörr för ingången. En trapp för att komma upp. Ska du med in, Sol? Hej, får du stanna? När man kommer fram så har vi 2 svängbara stolar. Rätt sida också. Så. Båda stolarna snurrar runt så att vi får en stor sittgrupp. Sen i fram så har vi normalt en filt för där vill Sol ligga i fönstret och kika. Men här under finns ett fack med kyla när man kör. Och sen så vanligt handskfack här. Och sen har vi på sidan ett extra fack där vi har lite kartor och lite allt möjligt som kan vara bra att ha. Det finns också ett gömfack här under mattan som vi inte använder. Ska vi snurra dig också, Solis? Så. Vi har en extra sittplats här som inte är jättebekväm, men det funkar om vi är många i bilen så får vi plats lite fler. Några extra fack vid sidan av. Och sen har vi, precis när vi kommer in så har vi så man kan hänga av jackor och liknande.
Och på andra sidan så har vi där vi brukar lägga lite mössor och vantar och sånt på vintern. Och lite bajspåsar till hund och sånt som är bara lättillgängligt. Och det finns också vid dörren ett skofack där vi stoppar in extra skor. Och så har vi en liten skobricka där vi ställer skorna vi använder på. Sen har vi ett bord som vi kan skjuta med så här. Och sen har vi valt att klä det med en vinyl här över Europa. För att dottern skulle kunna hänga med lite på var vi befinner oss någonstans. Sen har vi dotterns plats ovanför. Då behöver vi fälla ner här. Då behöver du flytta på dig gumman. Tyt. Oj, här var det grejer. Här har Elise sin plats på natten. Men den är bara nerbäddad på natten då. För att det är lite svårt. Det blir lite trångt att sitta för oss alla när den är nere. Och här har vi installerat en Maxfan. För att när vi är nere i södra Europa på sommaren så kan det bli väldigt varmt här framme. Så nu har Elise fått en egen Maxfan här. Och fäller vi upp den igen. Så. Så fortsätter vi så har vi förvaring. Dels har vi förvaring här ovanför. Ett stort fack och ett lite mindre. Lite rörigt där just nu. Där har vi också mätarna för både ström och gas. Stämde det? Här har vi vårt stora kök. Här har vi har en hyfsat stor kyl och frys så att som vi stoppar överfulla. Men den funkar bra tycker vi. Under kyl och frys så har vi en liten låda. Vi brukar förvara lite flaskor och liknande, så tunga saker långt ner. Och ovanför så har vi ett litet skafferi. Det är ett enda stort fack. Där har vi också stoppat in vår router. Den sitter där upp till en antenn på taket. Sen har vi ett kök med en 3-lågig gasspis. Liten avställningsyta och en hyfsad vask, och det finns ett litet lock att lägga på vasken om man skulle behöva mer plats att jobba på. Vi har 3 lådor här. Besticklåda. Där har vi lite tallrikar och muggar. Och så längst ner så finns det en soptunna. Och här så har vi också 3 lådor. Här är lite gott och blandat, lite knivar och skärbrädor. Sen har vi en låda för alla våra kastruller och stekpannor. Och väldigt viktigt, min lilla kaffekokare. Och så har vi en skafferilåda som är tom nu. Ovanför så har vi också hyllor, 2 hyllor här. Och sen har vi ett hyllplan där och sen ett öppet nedanför som vi kommer åt även när vi har stängt. Så fortsätter vi bak i badrummet. Här har vi en dörr som vi kan öppna och dela av. Vill du också vara med i Sol? Kom där! Så. Ja, det är din plats där, men där har du inget näste just nu. Vi har en liten toalett med vask på vänster. Lite trångt när man stänger dörren. Men det går ju att stänga mot resten av husbilen och ha öppet, och då är det gott om plats att sitta på toa. Förvaringsskåp uppe och förvaringsskåp nere med en liten sån här för toarullehållaren. Och sen har vi duschen på höger. Inte så mycket att säga, den är över julhuset så att det är ju, golvytan är inte lika stor som själva duschen är, men man får ju ändå en plats att stå så att du har plats att röra dig när du är i duschen. Ja, det finns också en taklucka i duschen, vilket vi tycker är jätteviktigt, för här har vi ett varmluftsutblås från vår trumapanna, vilket gör att när vi har fuktiga saker och sånt så kan vi
blåsa på truman och så stänga här och så öppna luckan på vädring. Så får vi som ett litet torkskåp och allting torkar här inne väldigt smidigt och snabbt. Ja, då är vi bak i sovrummet. Det är många rum i den här husbilen. Vi har en full hög garderob. Det är hyllor i den, men har man en lång klänning eller någonting så går det att hänga ner den utanför. Så att du kan hänga långa saker samtidigt som du kan stapla på hyllplanen, så den är väldigt smidig. Vi har en garderob under den vänstra sängen blir det. Där har vi satt in ett litet sånt hyllsystem för att kunna nyttja den bättre. Och på andra sidan så finns ytterligare en liten garderob med några, där låg en kudde, så ja, med några hyllor. Sen stänger vi där. Sen har vi här trappstegen. På nedersta trappsteget så har vi öppning till färskvattentanken. Och i normala fall när vi är ute så ligger Sols lilla bädd här. Så det är här hon sover. Och sen har vi en lucka till som är väldigt djup och den är precis lagom för en i mindre Ikea-påse. Och där har vi vår tvätt. Vi stoppar i en påse och sen så fyller vi den med tvätt så det är bara att dra upp. Så när vi är bak i sängarna så är det 2 långbäddar med en madrass emellan. Madrassen emellan är dock inte lika tjock som sidmadrasserna. Vi har förvaring på båda sidor vid fotändan. Och sen har vi förvaring vid huvudändan. 3 stycken. Och i mitten här så finns det också 2 små hyllor. Och så finns det hyllor ovanför fönsterna på bägge sidor. Och så har vi en maxfan här i bak också, precis som vi hade i fram hos Elise. Sen när vi åker så brukar vi alltid bädda ut den här. För att vi vill ha en stor säng. Då drar man fram den här. Och så finns det en liten sån. Man fäller i så att den ligger kvar. Behöver vi ha ut madrassen. Och då hamnar den här. Nu har vi både extra bäddmadrass och Frolly-system på de andra madrasserna så att denna madrassen blir lite lägre. Och vi tycker ändå att det gör stor skillnad att ha den där. Så, och här finns också en stege som man kan ta ut när man vill klättra upp. När det kommer till tankar så har vi gråvattentanken tillgänglig här inifrån. Så vi har gjort en liten lucka i vår matta. Så att här har vi öppning för gråvattnet så att vi behöver aldrig gå ut för att skruva på någon kran under husbilen eller något liknande för att tömma gråvattnet. Ja, mattan har vi skurit till själva. Vi köpte en matta på en mattfirma här utanför Falköping som skulle vara en matta som inte repar sig när man liksom, den är som filtad på baksidan så att du kan klippa i den och skära i den utan att den repar upp sig. Så att vi gjorde mallar av papp helt enkelt och sen så har vi skurit till och sen så hjälpte firman oss att langetera på kanterna där det är utsatt hela tiden. Så att de har blivit langeterade. Annars är allting råa kanter som ligger mot varandra. Vi skaffar mattan för att dels är det lite skönt med en matta och vi tycker att det kan vara lite snyggt. Men vi märkte att det gjorde en stor skillnad på ljudisoleringen i husbilen. Och också att det blir lite varmare på golven, framförallt den kalla årstiden då. Men ljudisoleringen var det jättestor skillnad på när man körde. Vi har också installerat gråslarm i bilen. Det sitter ett här i fram och sen har vi en bak i sängen också som larmar om det skulle
Var något som läcker? Någon som fiser för mycket? Det har hänt, ja. Ja, det var tokigt, Sol. Ja. Hej. Vad tycker du bäst om i husbilen? Ja, jag tror inte att det är bältet. Nej, men det här är din plats. Här sitter Sol när vi åker. Så har hon ett litet bälte som hon sitter fast med här. Med lillmatte. Mm. Och när vi kommer fram så ska du sitta i fönstret alltid. Där har man bäst koll på alla så här. Glöm av det. Kommer inte ihåg hur många fattar. Mm. Så